en dag ska jag flyga över alla er. Tänker aldrig mer. Hej hej! Välkommen tillbaka till en ny video. Jag sitter här med Föda, som ni kanske ser. Och det ska bli en mukbang helt enkelt. Och jag har varit på pizzerian här på Gardiberga. Vänta. Och köpt lite mat. Jag köpte en pizza, vegetarisk pizza. Den heter Vegetariana och jag beställer alltid barnpizzor för I like that shit. Så jag ska äta lite här idag. Tycker inte om kronors kocka så jättemycket. Eller vad det heter. Och jag har fått ett ämne som jag ska diskutera med er. Men först så tänkte jag bara, jag fick frågor om jag är, vad heter det, lakto-ovo, vegetarian eller om jag är vegetarian. Eller vad jag egentligen är. För ni har ju sett mig äta typ ägg och typ sushi med fisk. Och jag kan säga att, kalla det vad ni vill, jag äter 98% inte kött. Alltså jag tackar nej till all kyckling, fisk eller ja. Alltså, i den mån det går då. Om någon har köpt hem sushi med lax, då liksom, då äter jag det. Då är det inte så här, ni ska ju kosta det. Utan då äter jag det. Och så äter jag ägg typ 2 gånger. Så att, och det är väl mest, jag vet inte varför jag gjort det. Det är väl dumt kanske. Kanske borde sluta med det. Men nu vet ni läget i alla fall. Jag äter i stort sett, alltså typ aldrig, jag äter inte köttprodukter överhuvudtaget. Och jag är då inte vegan, men jag utesluter typ mjölkprodukter och sånt lite smått. Jag försöker så gott det går. I alla fall så ska vi prata om hur jag var när jag var tonåring. Och lite hur det var på den goda tiden. Alltså jag trodde typ jag hade pratat om det, men det kanske jag inte har. Utan jag har mer pratat om hur det känns att vara ensam typ och lite under gymnasietiden. Och typ visa bilder och sånt. Och när jag gick i grundskolan så var jag egentligen, jag var lite överallt i klassen. Jag tillhörde inte någon speciell grupp. Vi var ganska grupperade, men många av oss hade liksom gått från dagis eller från förskolan till nian med varandra. Så att man var ändå på något sätt väldigt tight och vi var ändå så att om man ville vara med någon annan, alltså vi kunde vara med allihopa, men det var inte så att vi kanske valde att vara med allihopa, utan vi var lite grupperade från, ja men hur man tyckte om varandra, tänkte jag säga, hur mycket man hängde med varandra, alltså det är ju helt olika var typ och en liksom. Men jag var den som hängde runt med typ allt och alla. Och det var ändå väldigt skönt för att jag hade väldigt många valmöjligheter. Jag var inte den som bara, nej jag måste vara med det coola gänget. Utan vi hade liksom ett coolt gäng som jag kunde hänga med lite då och då. Liksom. Jag var vänner med dem, jag hängde med dem. Men jag kunde också vara med typ ett annat lite mindre tjejgäng. Och ibland så kunde jag hänga med killarna som typ höll på med skoter och epatraktor och så typ sånt där. Som inte kanske är så ett jättestort intresse, men jag kunde ändå liksom hänga med dem. Så det var väldigt skönt på så vis att jag kunde... Jag menar, jag går bra ihop, eller jag gick bra ihop med killar när jag var mindre. Min första liksom bästa vän var en kille, så att jag har alltid gått bra ihop med killar och det vet jag att många tjejer gör. Men jag var en sån tonåring som typ, jag brydde mig inte så jättemycket om skolan. Det enda jag liksom hade fått hemifrån var att bara du klarar godkänt så är vi nöjda och stolta över dig. Alltså, bara du fixar ett G. Vi hade då G när vi gick i skolan. Så då la jag mig på den nivån och bara, men klarar jag ämnena så är det bra liksom. Jag behöver inte stressa ihjäl mig. Och vi fick betygen i 7:an började vi... Nej, 8 fick vi betyg. Vi fick såhär lite försmak på det i 7:an. Nu är det mycket yngre. Jag tror man får typ betyg i typ 6:an, vilket jag tycker är för jävligt. Sorry to say, men jag tycker det är så jävla vidrigt att det är så. Det kanske är bra av någon anledning, jag vet inte varför. Men på den tiden när vi fick betyg i 8:an så tyckte jag att det var jättetufft redan då.
Och det var nog mest för att man jämförde sig med andra. För jag har alltid varit så här ganska chill med skolan och typ så. Men så fort jag börjar jämföra mig med andra så blir jag så här jätteorolig. Och flera tjejer i min klass och säkert killar också har liksom, alltså sen sjuan har de pluggat stenhårt och fått liksom MBG i alla ämnen, fast det inte kanske var så jättenödvändigt att få det i grundskolan. För det, du kommer komma in på din linje ändå kanske, fast du bara har G och lite högre i vissa ämnen. Så det tyckte jag var lite jobbigt. Jag hade nog inte riktigt fattat det där vuxna tänket kring skolan, utan jag var väl mer fast i, jag vet inte, i flexboken. Men rent generellt så var jag nog en ganska osäker person, fast jag inte var medveten om det. Jag mådde nog väldigt dåligt i perioder, fastän man kanske inte riktigt fattade det. För att det var så mycket draman och så mycket skitsnack och så men när jag var yngre. Så ibland så bråkade jag med ett gäng och då liksom var jag med de här killarna i klassen eller så. Så att det var alltid skönt att jag hade i alla fall någon, så jag inte kom till skolan ensam. Och har man gått så länge med varandra så lär man liksom. Men jag var liksom den som hade mjukisbyxor på mig, mycket urringat, typ idomiläppar. Jag var kanske inte värst så, utan jag var nog ändå väldigt dryg ändå skulle jag tro. Men alltså jag vet inte, skolan förr i tiden, då var så här, eller förr i tiden, men skolan för några år sedan känns som att när jag gick i skolan så var det typ så att om, jag kommer ihåg en gång när en lärare, vi hade haft matte då, någon så här prov och sånt, typ procent eller någonting kanske. Och så skulle, så sa den här läraren, ja, alla som fick MVG räcker upp handen. Då räckte ju typ någon upp handen. Alla som fick VG räcker upp handen, då räckte några fler upp. Alla som fick G på det här provet räcker upp handen, ja, då var det ganska många. Gud, det här tror jag har sagt. Skitsamma, vi fortsätter ändå. Då var det typ de flesta som räckte upp. Och alla som hade IG räckte upp handen. Ingen räckte upp handen. Då räknade han ut där att ja, det var 24 stycken som svarade, vi 25 i klassen. Och ja, då är det en som inte har svarat. Och det var ju jag då som fick IG. Så himla taskigt gjort verkligen. Och det kommer jag alltid förlåta honom för, även om han var en bra lärare. Vi var också den här klassen som hade så mycket olika personligheter och bakgrunder. Så att vår klass, vi var ganska stora, jag tror vi var 30 pers där någon gång. Vi var typ skolans bråkigaste klass, jag kommer ihåg att en gång fick vi en lärare att gråta. Det var ganska brutalt. Men ja, vem var jag annars då? Ganska mycket av min identitet när jag blev 14 där någon gång var att jag skaffade en pojke när jag träffade min första kärlek. Och det var, alltså hade jag fått välja så hade jag väl valt att kanske vara lite äldre när jag träffade min liksom första kärlek och gav mig in på det. Men ändå så var jag, alltså jag ångrar inte såklart, för att han var ju den som jag gick in i den vuxna världen, eller tonårsvärlden med, om ni förstår vad jag menar. Det var liksom första festen, alltså första gången med allting. Att man gick från att vara ett litet barn till att faktiskt bli en tonåring. Så det var ganska skönt att ha hans stöd och liksom ha någon att förlita sig på. Sen två år efter så tog det slut och jag mådde ju för jävligt. Men det gick ju över det också, det gör det alltid. Jag var nog ganska ung också, alltså nu pratar jag mer generellt än om typ bara skolan. Jag var nog ganska så här typ rebellisk. Jag ville testa nya saker, göra nya saker, hitta på nya saker. Jag var ute sent på nätterna, träffa nya människor. Så jag var ganska ung när jag typ testade alkohol och typ testade att vara på hemmafester och typ göra massa sådana saker. Men jag har alltid liksom haft en respekt till det också. Jag har inte liksom gått ut och däckat det första jag gjort, utan det har liksom på något sätt bara glidit in i mitt liv och bara varit så. Det var liksom ingen stor grej för mig. Jag säger inte att man ska dricka alkohol, verkligen inte. Om jag hade varit som jag är i huvudet nu så hade jag såklart väntat tills jag blev myndig. Alltså såklart, för att det underlättar en del. Man tror att man är så himla vuxen när man är i tonårsåldern. Och nu vet jag att jag kommer få mycket kommentarer om det kanske. Men alltså bara nu när jag kollar tillbaka på när jag var 18. Då är det så här, herregud, hur tänkte jag då? Varför gjorde jag så där? Och då är jag liksom, då
räknas man ju som vuxen när man är 18, eller ja, myndig i alla fall. Så att det är så här, man växer så mycket hela tiden, vilket man kanske inte tror att man gör i Skandinavien. Jag är nog en av de få lyckligt lottade som faktiskt har den mamma jag har. Om inte jag hade, alltså jag tror verkligen inte att man kan ha en bättre mamma än vad min mamma är. Alltså verkligen inte. För hon, alltså det är som att hon är typ tonåring själv. Alltså i, hon sätter sig in i min hjärna på något vis. Alltså hon är ju typ övernaturlig, som många mammor är. Så hon liksom satt sig in i min hjärna och liksom förstått vad jag tänker. Och hon har alltid varit den som bara, om du någonsin knarkar, blir full, ligger full ute på en parkbänk, bli gravid, får hiv, alltså vad det än är, säg det till mig. Alltså jag kommer inte bli sur eller arg. Jag kommer kanske bli besviken, men jag kommer inte bli arg. Jag kommer aldrig, aldrig skrika på dig. Så att, snälla, säg bara vad det är. Om det är någonting. Och det är nog det som har fått min och mammas relation till att bli så himla tight. Alltså att vi har blivit så nära varandra. Om inte hon hade sagt det, då hade inte jag sagt vad som helst till henne. Men när jag har liksom kommit hem och bara, ja, jag har varit full, då har det så här, då har hon aldrig blivit arg, utan hon har, ja, hon har blivit besviken, men hon har inte stått och skrikit på mig. Så att det har liksom gett mig förtroende till henne att jag kan säga saker utan att hon blir arg. För hon vet, hon är mycket väl medveten om att såna här saker händer. Jag tror att det är många, alltså nu ska inte jag döma, jag är ingen förälder, men jag tror att det är mycket som det föräldrar gör fel. Eller fel, man kan inte kanske göra fel i uppfostran, men jag tror att man måste ändå, man kan inte blunda för problemen. Och det är det jag tror många vuxna gör. Alltså många av mina vänner har varit så här, deras föräldrar bara, nej till alkohol, om du dricker så blir det utegångsförbud och du får inga pengar och du kommer inte få gå ut. Och så blir de superarga. Alltså det tror jag är typ fel sätt att hantera det på. Såklart ska man bli besviken och arg, men inte stå och skrika på en att man får utegångsförbud. För då bygger man upp, alltså man distanserar sig till sitt eget barn, vilket jag inte tror är bra. Så det kommer jag föra vidare till mina barn. Det här blev väldigt djupt. Men jag tror verkligen att det är så det är. Och det kanske är hemskt att du ser det så. Alltså min mamma har ju aldrig varit någon som bara köper ut eller typ så. Men hon har varit den som vill typ kolla i min väska innan jag går ut. För att se vad jag har med mig under kvällen liksom. Det kanske låter sjukt för vissa, men det har funkat för oss. Vem vet om jag och min kompis har varit jättefull. Och typ däckat på en parkbänk och jag inte har vågat ringt hem. För att min mamma kanske skulle bli arg. Men nu vet jag att hon skjutsar hem mig om det är så. Om jag ringer 4 på natten och säger att jag är jättefull. Ja, men då skjutsar hon hem mig. Kanske inte nu då. Jo då, det tror jag. Alltså när jag gick in på pizzerian idag så började jag snacka. Jag har ju pizzerian här bredvid mig. Och då så tyckte pizzamannen, pizzagubben. Han tyckte att det var länge sedan han såg mig. Jag försökte vara nyttig, men det vågar jag inte säga. Men ändå, alltså det är så hemskt när de känner igen en när man så här käkar skräpmat någonstans. Det var som på flera år sedan när jag var på typ stan varje dag. Och då finns det en liten Sibylla mitt i stan. Och där gick jag alltid, typ nästan varje dag, köpte på en frits med typ någon sån där dipsås. För att jag tyckte det var så himla gott. Och till slut en dag så säger den där gubben, eller mannen som stod där och bara, jaha, det är på frits idag igen då. Och sen dess har inte jag vågat gått dit. Så konstigt att dricka läsk, för jag köper aldrig hem läsk. Alltså, här hemma har vi alltid typ druckit mjölk eller vatten i maten, men det är, alltså, det är knappt på helger att jag har fått dricka läsk på helger, alltså. Livet med honom, mamma som tar en sköterska. Men hörni, jag tror att det här får vara det för denna gång. Jag hoppas att ni tyckte om den här lilla mukbangisen. Kommentera jättegärna fler ämnen som ni kanske vill att jag ska ta upp i fler mukbangs. Glöm inte att jag älskar er och att vi ses i nästa video. Wow. Puss!